Hallå Sara. Sluta lyssna på grejer vi spelar in. Nej. Spelar in eller? Ja, nu har jag spelat in i 33 sekunder, 34 sekunder. Okej, okay, jag ligger 34 sekunder efter dig nu. Ja, ungefär 38 kanske. Är det bra med dig eller? Ja, med mig är det fantastiskt. Hur mår du? Jag mår bra, men jag kan knappt röra min arm alltså. På riktigt alltså. Alltså, berätta hur det gick till. Min farsa spelar, har ett så här gubbelag i innebandy med sina kompisar. Mm. Och så var de korta och spelade. Och så frågade pappa om jag och Ludde kunde tänka oss hoppa in. Och vi var så här, självklart. Mm. Så vi spelar, jag och Ludde spelade ju samma innebandylag back in the day, så att vi kan ju liksom spela med varandra rätt bra. Mm. Så när vi har gjort kanske 4-5 mål första matchen, så är det en kille i motståndarlaget som blir lack, och bara kapar mina ben totalt så att jag landar. Alltså han kapar sönder mig, det var så jävla fult. Han kapar sönder mig så att så styggt. Så jag ramlar liksom och landar liksom så att handen typ viker sig över handleden på den jävla vänster. Mm. Så att nu ligger jag och har, jag har ingen bandage eller någonting, men jag har tejpat. Men vad du har ont gör egentligen? Så jag kan röra mina fingrar lite, men jag kan inte röra handen. Nej men snutte, har du fått en spricka kanske? Nej det tror jag inte, för då skulle jag inte kunna, så vänta. Jo, men alltså man vet aldrig. Jag tycker du borde kolla upp det där. Min morfar var det, gick ju runt en hel dag med brutet ben. Och bara, la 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 la, gick runt på stan typ, och bara, det gör lite ont i mitt ben. Nej, men det där har jag gjort med min arm förut. Ja, jag tror vi har pratat om det faktiskt. Jag har gjort det med mitt knä också, så jag borde kanske. Men alltså, du är en sån här skör jävel. Man petar på dig och så bara, rasar ihop. Men jag tycker inte att det gör ont. Alltså jag har ganska hög smärttröskel liksom. Ja, men du går fortfarande sönder. Nej, det är bara, jag vet vad jag tror att det är. Jag tror att det är för att jag är så pass lång. Och när jag ramlar så tar det längre tid för mig att falla till marken. Så att det blir en hårdare duns eller? Ja, en hårdare smärre. Om du ramlar då är det ju typ, du är ju ändå redan så nära marken liksom. Ja, wow. 20 centimeters skillnad. Men du är så jävla långa armar, så det ska väl inte spela någon roll? Varför skulle det inte spela någon roll? För att du har långa armar, så du tar emot dig snabbt. Ja, okej, så varje gång du ramlar, då tar du emot dig själv med en så här snygg armhävning typ. Och sen bara kastar. Ja, vad annars? Självklart. Sen kastar upp dig. Självklart gör jag så. Men jag tycker att det som är lite, vet du, jag råkade röra min tumme. Aj. Det som man då dock börjar liksom tänka på, det är ju att man faktiskt inte är odödlig. Ja, men vad kul att du fick en påminnelse om det. Ja, och man fattar också att fy fan vad man tar allting för givet. För jag kan inte använda min vänstra arm nu. Det har pågått i ungefär 3 timmar. Vad tur att du var vänster i alla fall, eftersom du är högerhänt. Ja, det fattar du faktiskt. Eller hur? Ja, det har varit så jävla jobbigt annars. Men får du dödsångest nu när du tänker på att du är dödlig? Alltså faktiskt inte det. Jag tycker att det där är lite konstigt faktiskt. Du är väl också det, vi är ateister va? Jag är ateister, ja, det skulle jag väl säga. Någorlunda. Jag började läsa på om New Age. På religionen. Jag kanske driftar lite mer ditåt. Men anyways. För jag tror liksom jag tror inte på himlen och så. Nej, jag tror inte att Gud finns så. Inte som person, alltså ingen personlig Gud. Nej, fuck Gud säger vi. Okay. Men bara så här, jag tror inte att jag får någon dödsångest av att känna dödlighet, för att det
samtidigt så är det ju då man känner sig typ levande. Eller fattar du vad jag menar? Det är då man liksom så här, kan kolla på andra saker och bara jävlar. Där levde man, typ så. Och jävlar vad man lever. Liksom. Och då blir det liksom med dödlighet, alltså med odödlighet. Om du inte känner att du är dödlig, då känner du inte heller att du lever. Fattar du? För att det finns ingenting som är dödlighet. Nej, men jag fattar. Så du menar att smärtan är den sanna vägen till att känna att du lever? Är du masochist? Jag skulle nog inte säga smärtan i sig. Men jag skulle nog säga att liksom själva vetskapen av att, att din kropp... Det finns fysiska grejer som din kropp inte klarar av. Är nyttig. Nu är det här bara en nudge till att säga bara ej så här, och, det är ju liksom livet och min kropp som säger till mig att så här, ej, du får passa dig för att så här, om vi hade velat så hade du, alltså då hade du varit död nu liksom. Om din kropp hade sagt så. Ja. Min kropp hade kunnat säga så liksom. All right. Bara jag hade kunnat gjort så att du ramlade och bröt nacken istället och dog typ eller sånt där. Du fattar. Nu fick jag bara en liten så här knuff att säga, ej, kom ihåg, du kan inte göra vad du vill liksom. I see what you mean by that, my friend. Men det fick mig också att tänka på så här, utan att veta någonting nu alls. Jag kan säga så här, all fakta som jag drar upp i den här podden behöver inte kollas upp för att den... Vilken fakta? Vadå fakta? Alltså så här, jag tänkte, är det kanske därför det finns så många som är, vad ska man säga, alltså 1% i ja, men till exempel USA, att det finns många där som är väldigt religiösa för att de inte har upplevt den här dödligheten. Vad fuck pratar de? Jag tror att inte det är någon som tolkar det så. Jag tolkar det inte så i alla fall. Jag fattar inte ens vad de pratar om. Inte riktigt jag heller faktiskt. Förlåt. Jag är trött och jag är bara trött på smärt. Trött på att det är ont. Men... Kolla upp den där armen imorgon då. Ja, men jag ska göra det. Jag har också lite ont i kroppen. Vad då? Nej, men... Jag gick på yoga igår. För första gången i mitt liv. Var det kul? Nej, men alltså, det var otroligt, Noel. Men var det så här mindfulness yoga eller var det så här Bikram? Nej, det var chatta på yoga. Det var inte riktigt Bikram för det var inte jättevarmt, men det var, alltså det var hot yoga. Det var, man kom in i rummet och kände, här finns ingen chans att jag kan frysa. Ja. Vet du vad jag menar? Var inte det lite mysigt? Jättemysigt. Så var det så här väldigt trevlig belysning. Lite så halvdimmat. Så det var inte mörkt, men det var inte ljust. Det var någonting så här. Ja, man ville vara där liksom. Vem gjorde du det här med? Callie, min manager. För hon är riktigt sån här, dricker juicer, bara äter organic, tar massa vitamin tillskott, badar med badsalt med magnesium i. Jag vill bara stoppa på vitamin tillskott. För av någon anledning i mitt huvud känns det som att det är jätteonyttigt med vitamin tillskott. Nej, men det ska vara så naturligt, alltså det ska vara så vitlök. Det är bara så här mald vitlök med kryddor och jada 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 typ. Sånt som du köper på Whole Foods. Ja, okej. Okay. Så att det inte är såhär... Men inga såhär gummy bears. Nej, vitamin gummy bears. Men alltså det var otroligt skönt. Alltså otroligt skönt. Men hur, så, alltså du har lite... Ja, men det var liksom träningsyoga, så du har träningsverk idag. Ja, som fan. Och jag anser mig ändå vara så här bra på sånt. Jag kom in där, jag ägde ju loss. Jag var ju bäst i salen. Inget snack. Men trodde jag... Tills jag insåg att man måste andas rätt också. Vad är det för fasoner? Fy fan. Härligt det är att ha träningsverk. Ja, men jag känner mig hurtig idag. Om man får säga det. Ja, fan vad skönt. Ja, men efter jag gick tillbaka till hotellet. Så tog jag då, jag lånade lite magnesium badsalt. La mig i ett bad med lite lavendel. Jaha då.
Låg där och gosade mig. Gick upp, gick och la mig innan 12. Alltså det har inte hänt sen typ 1998. Året efter du föddes alltså. Ja. Som tvååring så var det så här bara, nej. Du var uppe typ 3. Ja, men nästan så faktiskt. Okay. Och det var så otroligt skönt, men min kropp var så här, vad fan håller du på med? Så att jag vaknade i 7:15 av mig själv. Vilket inte heller hänt sen 2003. Nej. Jag ska du bara dra de här årtalen från ingenstans liksom. Ja, det är väl dokumenterat. Nej, men det var speciellt. Det var annorlunda. Jag har inte varit med om det. Och så att jag vaknade av mig själv i ett mörkt rum. Det är absolut inte hänt sen 2001. Det var mörkt också. Ja, men jag hade liksom... Okej. Jag hade ju mörklagt hela jävla rummet. Jag hade dragit för gardinerna, lagt mig i sängen, det var kolsvart. Vaknade jag, det är mörkt. Jag är så här, hur mycket kan klockan vara? Jag kunde inte somna om. Så kollade jag på klockan, 6:15. Vad är det för fasoner? Man fattar ju om man vaknar upp tillsammans med solen. Att så här, solen kikar in genom fönstret och väcker den på det sättet. Men att vakna i ett mörkt rum och bara, namaste, god morgon på er. Det var någonting speciellt. Jag ligger just nu i ett mörkt rum. Det är inte mörklagt, men det är mörkt. Jag ser inte så jättemycket. Och jag känner redan hur trött. Jag kände så fort jag la mig i den här sängen. Så kände bara hur trött jag blev. Lilla snutte, vi har inte pratat på ett tag. Det blev ingen podd förra veckan. Nej, jag vet. Ibland blir det så. Jag tänkte säga vi har 2 den här veckan, men det kan jag absolut inte lova. Nej, det är det. Vi vet ju hur det går med sånt liksom. Det blir vi tråkigt lovar om inget. Det är... Vi lovar inget här för tiden. Nu om tiden så blir det bara så som det blir. Ja, nej, men det var jag tar på mig det, men det kommer inte upprepas, you guys. Alltså. Nej, jag hoppas det. Nej, det är men vet ni riktigt, det är svårt att få ihop allt. Sen så blir det så jävla, jag tycker att det är så jävla lyx när du är hemma och vi spelar in. Ja gud ja. Och få hänga och vara så här, och mysa liksom. Det blir inte samma sak att göra det över att sätta sig ner och verkligen göra det över datorn så fattar du. Mm. För nu när vi väl börjar prata så är det ju liksom. Det är fortfarande kul, men det är svårt att liksom få tiden att funka. Ja, verkligen. Speciellt när det är 9 timmars tidsskillnad. Ja. Nu är jag i New York, så nu är det bara 6. Ja. Men det är jobbigt. Och du vet, såhär, när jag vaknar, då går du och sussar och tvärtom. Mm, exakt. Men, jag kommer hem om 2 dagar. Jag ska till Paris imorgon. Paris. Hur länge är du hemma den här gången då? Lite längre än förra. Det var ju 2 dagar. Då mådde jag ju dåligt. Ja, men jag kan tänka mig. Jag mår lite dåligt nu också för att jag har tappat min nagel. Usch. Men om du hade 2 dagar kvar. Alltså jag kan säga så här, att göra den här. Du har 1 dag kvar att leva. Det funkar inte för på 24 timmar. Men jag hade ju bara fått ett breakdown och låst in mig i ett rum och gråtit i 24 timmar. Men om du får 48 timmar då? Vad hade du gjort? Men jag vet inte om det gör det så jävla mycket bättre. Vad fan? Jag tycker att då tappar. Jag tycker på något sätt att allt tappar mening. Ja, men så här, vi säger så här, det är inte så att du att så här, om 48 timmar kommer du att bli skjuten, utan tänk dig bara att så här, du vet om att så här, om 48 timmar så kommer jag. Ja, men tänk dig som att du sätter dig på ett plan men åker iväg någonstans och du kommer aldrig komma tillbaks. Men du är fine med att aldrig mer komma tillbaka. Men vad skulle du göra dina sista 48 timmar? Men bara i Stockholm då, eller? Nej, du får göra vad du vill i hela världen. Men varför säger du så? Varför säger du det på det sättet? Jag tycker vi ska sluta fråga folk vad de ska göra på sina sista timmar. Istället säga så här. Hur skulle ditt drömdygn se ut? För vad är skillnaden? Eller skulle man bete sig annorlunda om man visste att man skulle dö? Tror du det? Ja, jag tror det. Jag tror att du skulle ha en... Typ fucka ur totalt mer, eller? Nej, jag tror att du skulle ha en mer sentimental liksom vibe kring allt du gör. Liksom. Men det är bra. Är det mysigt?
Ja, det är mysigt. Att träffas och bara, jäklar, det här gjorde vi. Fy fan vad kul det var. Men det tror jag inte jag hade velat. Eller kanske att man hade suttit ner med sina nära och kära och pratat minnen. Ja. För varför ska man skapa nya minnen om man ändå ska dö? Ja, exakt. Fast i och för sig, då är det så här, varför ska man leva om man har Alzheimer? What the fuck? Ja, men om du ändå har glömt allt. Jag menar att minnena är ju någonting som gör dig till dig. Dina minnen, det är det som gör dig till den personen du är. På jag grund vet. Av allt du har upplevt. Och om man inte har minnen, vem fan är man då, tänker jag? Är det ens värt att leva då? Har man en identitet? Fast du minns ju inte vad du bör minnas. Så du minns ju inte, alltså det är inte så att du vet på att du vet ju inte vad du inte minns liksom. För du minns ju inte det. Ja, man har riktigt grov Alzheimer, ja. Men till exempel att det börjar, man hittar inte hem, man vet inte vem sin familj är, man vet inte vad, man kommer inte ihåg någonting vad man har gjort i livet. Vad är poängen då? Men, så du menar du nu att det livet går ut på är minnen? Jag menar att det är en stor del av vad livet är. Skulle du inte säga att drömmar är en större del av livet än minnen? Alltså, verkligen, vad du vill uppnå i livet? Ja, inte så här att drömma på natten. Utan typ så här, ja, men typ dagdrömmar om framtiden och så. Är inte det en större del än minnen? Nej, skulle jag verkligen inte säga. Skulle du inte? Nej, absolut inte. De kanske går hand i hand, förresten. Ja, kanske det kanske. Fast nej. Minnen, herregud. Vad skulle du vara om du inte kom ihåg vem du var eller vad du själv har varit med om och upplevt? Då hade du ju drömt om att komma ihåg de grejerna. Och då är du dröm då vad? Är du kom ihåg vad? Då har du en dröm om att, för du vet ju fortfarande någonstans att du inte är frisk. Då är det där dröm. Är en reach. Ja. Men om man pratar om teoretiskt nu, skit i om man är sjuk eller inte, om man har minnesförlust och man har någon hjärnsjukdom, att bara veta att så här, okej, jag kommer inte ihåg någonting, då känns det ju inte som att någonting är värt. Eller du förlorar din egen identitet, du förlorar vad är jaget, utan att ha någon känsla för vad man har varit med om och sett i livet. Ja. You feel me? Ja, men jag tycker att du kör, att du också reachar lite. Ska jag slå dig på handen eller? En high five, schysst. Exakt, på din vänster hand. Nej, det får du inte göra. Nej, det får du inte göra. Du blir ledsen, du förstår. Det är ju själv att jag blir. Och Ludda gnällt över min arm. Han bara, ska jag få bära allting nu? För att jag inte kan bära grejer i min arm. Kaff. Min hand är så här uppsvullen så att det ser ut som att jag har en tass typ. Nej, jag tycker du verkligen ska checka vad som hänt med den. Ja, men jag ska ju göra det, men inte, jag kände att så här, fan, jag vill inte spendera hela min kväll på sjukhuset liksom. Nej, jag fattar. Du kan göra det imorgon på dagen istället. Det är mycket roligare. Men vet du vad? Om vi ska gå tillbaka, vi har varit mycket nu så här Guds snack och så. Nu kommer jag på en sak kanske. För det finns ju inte riktigt någonting som luktar som sjukhus. Nej, kanske inte. Nej, men jag menar så här, det luktar, det är ju en steril lukt liksom. Och det finns ju på andra platser också. Alltså till exempel, att det är sterilt? Ja, men vi säger kanske någon så här, ungdomsmottagning kanske. Det är lite sterilt. Ja. Men det är inte samma sak. Ja, men det är ju steril miljö liksom. Nej. Jo, lite. Ja, okej, lite kanske. Men poängen är då att så här, men sjukhus har ju alltid en lite speciell lukt liksom. Mm. Poängen är då att resterande lukt är den delen av själen som blir kvar från alla människor som dör på sjukhuset. Nej, jag tycker det luktar likadant hos tandläkaren. Nej, det gör. Ja, men där är ju tänder som ruttnar och dör. Och
som alla vet, så själen och som alla, och som alla vet, själen sitter i tänderna. Det är sant faktiskt. Det är sen gammalt. Ja, det är sen gammalt. Varför skulle man annars vara annorlunda från när man var barn och sen när man var vuxen? Verkligen. Mjölktänder, jävla idioter. Det vet vi ju alla, snälla. Tänk om det var så sjukt. Men det är inte säkert att det finns någon själ. Men nej, tror du inte att det finns en själ? Men jag vet inte. Vad är ens det? Hur ska man definiera det? Själ. Jag ser, om man ska liksom så här, göra en bild av själ, av ordet själ. Mm. Då är min, jag har två olika bilder i huvudet. Antingen typ en så här, inte lika kallt ljus, utan så här varmt ljus av en patronusgubbe liksom. Från Harry Potter. Vet du vad, jag gjorde vad, what's your patronus? Vad fick du då? Jag fick en greyhound. Jag hamnade även i huset Ravenclaw. Jag kan se det. Vilket jag inte är så besviken över, för att det är ju typ en av det coolaste huset. Thank God för att jag inte hamnade i Slytherin. Och Gryffindor kändes ändå så här. Okej, om det var någonting jag skulle hamna i, Ravenclaw är närmast Gryffindor. Ja, och Hufflepuff. Men Ravenclaw är mer chill. Men Hufflepuff är sån här som älskar att typ ta hand om djur, som älskar växter. Men det är inte bara, du vet väl, så här, kolla, så här är det. Hufflepuff är de snälla. Mm-hmm. Slytherin är de typ, vad är, inte lömska, men det är typ så. Jo, men de är lite stygga. Gryffindor är modiga och Ravenclaw är de som är så här elitistiska typ, som är skitsmarta. Så exakt, du hör ju själv. Du hör ju själv, det är ju jag. Det är ju jag. Nej, men sådana som älskar att läsa, som man ska lära sig, som hatar close-minded personer, som inte, alltså ignoranta människor helt enkelt. Och jag klarar inte av ignoranta människor. Okej. Och min andra bild av själ. Ja, just det. Kommer lite off topic. Du vet bilden, du vet en plastpåse. Och så fyller den typ med vatten. Och sen, det finns ju så här bilder när det är en guldfisk. Mm. I en plastpåse med vatten. Och så kommer solen in liksom, så att vattnet får lite så här skimmer typ. Fattar du vad jag menar? Mm. Och så byter du ut guldfiske mot liksom något rött mysigt där istället. Okay. Det är min andra bild. Som typ en manet plastpåse med något rött i. Jag kanske tänker mig som Avatar. De här som De där små. Är typ kusiner till Ewa, det heliga trädet. Mm. Det är också som nästan manetliknande saker som svävar fram nästan. Med en bläckfiskrörelse. Ja. Vet du vad som kommer hända 2017? Berätta genast. Avatar 2 kommer. Nej. Jo. Är du säker? Jag läste det i morse. Oh my god, skojar du? Det är min favoritfilm. Alltså jag någonsin. Jag vet att det är helt sjukt hur mycket du älskar den. Jag tror att varje gång du har varit hemma nu, de senaste gångerna har ju vi hängt. Då har du varje gång velat sätta på Avatar. Alltså varenda gång. Men alltså, jag kan kolla på den filmen oändligt många gånger. Jag tycker det är den finaste filmen någonsin. Den drog ju in mest pengar av alla filmer någonsin, tror jag. Men jag tycker så här, det är en helt okej film. Men den är fan inte. Jag vill kolla på den här varenda gång jag ska kolla på en film. Liksom. Ja, men jag kan ju nästan alla repliker. Alltså om jag ser Nej, den. Nu överdriver du. Nej, men alltså om jag ser den. Inte så att du säger att du någon mening som jag ska avsluta. Ja, men exakt. Nej, men om jag ser den så kan jag liksom så här. Jag vet vad han kommer säga nu. Jag vet vad hon kommer säga nu. Jag vet vad han kommer säga nu. Förstår du? Jag kan liksom säga med i sånt. Innan man ser texten. Så bara bam, yeah bitch. Vet du vad som också kommer hända 2017? Kanske, inte, kanske. Kommer det kanske, kanske inte. Vad? Att jag ska flytta. Vart då? Till LA. På riktigt? Ja, men det är någonting som är läskigt med det. På grund av två olika anledningar.
Ja, det känns inte som att något val är bra. En anledning. Jag flyttar dit. Ja. Det är läskigt. Ja. Jag tycker den anledningen är läskig. Det är därför jag är rädd. Jag tycker det känns så fruktansvärt. Ja, men jag blir inte illa till mods, men jag blir rädd för livet och vad livet kommer göra mot mig när jag är själv i en stad som jag aldrig har varit i längre än 6 veckor. Alltså, jag har aldrig varit ifrån min familj längre än en månad. Nej, det har du inte. Jag har aldrig varit ifrån min mamma, pappa, syster mer än en månad. Jävlar, vad sjukt alltså. Men hur länge har du varit ifrån din familj? Ett år. Nej, ett halvår. Åh, vad läskigt. Berätta, hur kändes det? Alltså, det kändes rätt bra faktiskt. Eller inte så bra när jag är borta från dem, utan det var mer att så här, man det var höll okej. Det var okej. Man höll fortfarande kontakten, och sen så efter typ så här en månad så blev det ju typ, då var det det som var den regelbundna kontakten, liksom att man snackade via Skype och så. Det var så här, ja, men så här, det är ju så här det ser ut, man vänjer sig vid det. Gud, jag tycker det verkar så himla läskigt. Men också för att jag inte kommer ha några jävla rutiner. Alltså, du gick ju ändå i skolan, hade svenska kompisar, du träffade folk. Man blir nästan tvingad till att hänga med folk, vilket jag tycker på något sätt är bra. Men för mig är det så här, vart ska jag hänga? Ska jag gå på fucking hot yoga och äta kale salad varenda dag? Ja, det vart något, va? Jo, men liksom med vem också? Men så här, men måste du flytta dit då? Nej. Andra alternativet som jag tycker är ännu läskigare. Jag pratade med min manager, Callie, som jag brukar bo hos i LA faktiskt. Men nu var ju alla från Epic. Alltså min A&R, LA Reid, alla de varenda gång jag träffar dem, vilket jag gör väldigt ofta när jag är i LA, är så här, när ska du flytta då? När flyttar du hit? Alltså, de vill att jag ska flytta nyss. Och så sa jag det till Callie. Och hon berättade ju för mig att, men vadå, himla lite med ögonen. Och bara, men det behöver du inte alls göra. Du behöver inte flytta någonstans. Jag bara, nähä, vadå då? Hon bara, men du kommer ju ändå inte vara någonstans i mer än en vecka på typ 2 år nu. Det är för fan ännu läskigare. Jag kommer inte ha något, hem på 2 år. Det är fruktansvärt. Hem. Jävlar, vad jobbigt. Alltså, en vecka där, en vecka där, 2 dagar där, en dag där, 3 dagar där, en vecka där. Och sen kanske man är ledig så här, 1,5 vecka under julen. Mm. För så har det ju varit nu, typ hela 2016. Ja. Jag hade för sig ledigt 2 veckor över jul förra året. Men orkar du verkligen, Jag orkar, ja, ja. Alltså, det är faktiskt, jag ser faktiskt inga problem med att jag tycker det är så här, draining physically. Men mentalt så är det ju jävligt läskigt. Det är inte läskigt, men det är lite så här, man vill ju ha något ställe där man vill komma hem till och andas. Ja, och typ sätta sig i sin egna soffa eller lägga sig i sin egna säng. Det där kan jag köpa totalt. Men då fattar jag, på tal om sånt. Mm. Jag förstår precis varför alla de här artisterna vill ha vita väggar dit de ska vara på arenorna, hotellrummen. De ska ha vita väggar, det ska vara här lakanet, de vill ha det här i sin loge, de ska ha precis den här drickan, exakt. Det är så här, ja, det är väl klart att man vill ha det, för då kommer man dit och ser det samma sak varje gång. Man får lite någonting som är återkommande och bekant. Ja, exakt. Jag tycker inte att det är diva-fasoner på något sätt. Jag tycker att det är fullständigt förståeligt. Det är väl mer mänskligt än att så här, bala ut på alla olika ställen med olika grejer, liksom. Ja, I guess. Men jag tycker, just det här med att flytta, alltså, jag har liksom inte tänkt på att den tanken, det kommer väl inträffa någon dag. Men jag vill inte vara ifrån min familj. Nej, men alltså, det du kan göra också är att så här, alltså, du kan ju kirra ett ställe i LA, men det betyder inte heller att det är ditt hem. Så. Men varför ska jag betala för någonting om jag aldrig är där? Alltså, jag menar, jag menar så här, i framtiden, om det lugnar ner sig, att du har liksom hemmatid och så.
och välja att ha den i LA för att det är smidigare för dig. Men du vet ju själv att det, jag tror att alla känner väl så när de flyttar hemifrån, att det är så här, jag tror att det är svårt att föreställa sig någon annanstans att fira jul till exempel än hemma med sin familj, fattar du? Nej, men det kommer ju aldrig göra. Det kommer ju aldrig göra. Inte ens, alltså jag kommer sätta mig utanför min adress efter mina föräldrar dör liksom och bara, nej, det är här jag ska fira jul. Vilka fan är ni? Vilka är ni, va? Skjut med jul! Och de, du bara, hej, hej, här kommer jag igen. Och de som bor, Sara, seriöst, det här är 5:e året i rad. Du kan inte komma tillbaka. Ja, jag tror att jag glömde någonting förra gången faktiskt. Ja, men det kommer ju vara jag. Ja, men det gäller bara att hitta, istället för att liksom att se liksom en hel byggnad och så, en vardag som ditt hem, så ser du bara liksom personerna som ditt hem istället. Mm. För de kommer du kunna ta med dig, de kommer du kunna ta med dig till LA, de kommer du kunna hälsa på, och sen så kommer du kunna prata med dem varenda eviga dag liksom. Home is where the heart is. Exakt. Home is where the heart is. Så heter det. Ja. Jo. Ja, men jag tycker den tanken skrämmer mig lite grann. Ja, men jag förstår det. Jag var livrädd när jag skulle åka till Spanien. Men om du skulle vara en så här, inom citattecken, diva. Ja. Och skulle ha ett rum på ett hotell, ett nytt hotell varannan dag. Vad skulle du ha i rummet? I rummet. Vad skulle du begära liksom? Så att, det här vill jag ha varenda gång. För det första så skulle jag begära att det var samma hotellkedja varje gång. Nej, men det går inte för sig. Varför inte? Det går inte för sig. Jo. Okej. Okay. Varför då? Vad fan spelar det för roll? För då är det typ samma grej varje gång. Okej. Okay. Sen skulle jag vilja ha en skål med bara, alltså från Gott och blandat godiset, så skulle jag bara vilja ha de här plupparna som är salt lakrits. Varför inte katterna? Får inte katterna vara där? Nej, bara för att jag vill bara ha plupparna. Varför då? För att jag är en diva. Jag vill bara ha plupparna. Plus, dessutom, om jag har bett om bara pluppar och kommer dit och hittar katter och och de här båtarna också. Mm. Då vet ju att det är inte så bra service på det där hotellet. Och då du vet ju var det där kommer ifrån. Det där vilket band var det som gjorde så? Fast de körde det var någon gammal rockband som körde att de bad om M&M's, men de ville inte ha några gröna M&M's för att se till så att alla. Nej, de vill inte ha några bruna. Ja, inga bruna. Van Halen. Ja. För att de skulle vänta, jag kan den här utan till. Jag behöver inte, du har inte läst från Google, din tant. Jag kan också den här utan till. Ja, säkerhetsklausulen. Det var bara det jag skulle säga. De ville men då fattar man ju det, eftersom de hade ju massa avancerad pyroteknik. Ja. Och ville verkligen se till så att folket hade läst deras rider ordentligt så att det inte blev några misstag. Men för att du ska komma dit och bara, jävla plupparna är gott och blandat, för att se till så att ni verkligen har läst att ni har satt på mina örngott rätt. Ja. Men okej, okay. Plupparna. Mm. Jag hade velat ha så här room service. Jag skulle liksom kunna beställa vilken mat som jag vill. Mhm. Och där är bara i mitt rum liksom, där jag ska chilla eller? Ja, men som du ska komma till varje dag. Ja, ett PlayStation 4. Det är inte konstigt. PlayStation 4, 100%. Åh, en bra jävla tv. En minibar. Stor balkong hade jag velat ha. Jag hade velat ha en dusch med fett. Alltså med ett stort jävla munstycke. För det är så jävla nice. Okej. Vad hade jag mer velat ha?
Jag hade velat ha bra hotelltofflor och bra morgonrock. Mm, det är viktigt. Det är fett viktigt. Det här är ju nästan som en lära känna Noel, tycker jag. Ja, men det är väl kanske det. Mm. Det tycker jag det. Ja, det tycker du det. Sen så skulle man också vilja ha liksom, inte bara en säng, utan man vill ha någon sorts soffgrupp eller någonting kanske. Så. Mm. Ja, men kanske det. En iPhone-laddare i varje så här, outlet, vad heter det, uttag. Mm. Oj, nu spårar du här. Som bara sitter där och väntar på mig. Som bara väntar på dig. Jag skulle vilja ha med, ja, min dator skulle få följa med, och så skulle vilja ha både liksom som, jag skulle vilja ha ett keyboard och lite grejer som man kunde leka lite. Jag skulle vilja ha, jag kommer inte på något mer. Oh my fucking god, får jag avbryta dig en snabbis? Ja. Jag kollade mina DMs på Insta, jag har inte gjort det på ett tag. Jag gör aldrig det, helt ärligt. Så är någon som bara, hej, 8 december 2015. Du är sjukt bra. Skrev idag, 3 p.m. Sjukt dålig, menar jag. Så jävla idiot, kan inte ens svara på folk som skriver. Du leker så jävla känd, asså. Hejdå. Där fick du. Där fick jag. Gud, jag kommer inte kunna sova i natt, Noel. Men ja, det var en jävla massa saker du ville ha. Men vill du verkligen ha iPhone-laddare på alla ställen? Alltså, du kommer ju se ut som att du har en resväska med bara laddare. Eller lämnade du dem där då, helt enkelt? Ja. Det är inte jag som tar med mig allt det här och lämnar allting. Nej, men jag menar, jag hade ju självklart givetvis något med mig laddare. Jag är liksom klepto på det sättet. Alltså, om någon ger mig någonting gratis, då tar jag ju det, givetvis. Ja, för sig. Men jag hade nog... Jag tänker att jag liksom travel light. Att jag har typ ett handbagage och... Eller typ en kabinväska eller någonting bara. Okej. Du kanske har nya kläder på varje ställe också? Ja. 100%. Ja, men det är givet. Det är du givet. Du ska inte ens behöva nämna. Det är givet. Oh, och sen, alltså, något som är också viktigt. Alltså så här... Att man kan kontrollera temperaturen lätt i rummet. Och portabelt dessutom. Mm. Och stora fönster också. Mm, okej. Och det ska vara högt upp. All right. Det är viktigt. Ja, det är så viktigt. Så du kan kolla ut från din fina balkong. Ja. Och stå där och tänka, är det här verkligen livet? Eller ska man sadla om till snickare? Nej, men precis så gjorde jag i Paris senast jag var där. Då hade jag en jättefin balkong som tittade ut över Paris-tornet, även kallat Eiffeltornet. Jag glömmer alltid. Och sen var det liksom solnedgång, så gick solen ner, så kan jag känna att jag satt och sippade på lite Chardonnay och tog en liten cigarett. Satt på balkongen och bara, fy fan vad livet är underbart. Det var verkligen en av de stunderna då jag älskade livet med hela mitt hjärta. Så det var så bra så att jag nästan inte tänkte på någonting dåligt. För du vet ju hur jag är. Ja. När jag är i någon fin stund så har jag så svårt för att bara acceptera att så här är det nu. Njut och ta in det. Utan då ska jag alltid säga, åh gud, det här kommer jag tänka på när jag är 80 år och döende typ. Men det värsta är att... Men det tänkte jag nästan inte på, alls. Fy fan vad härligt. Mm. Jag får ju såna jävla... Vet du vad det bästa du kan göra, Sara? Det är när man är... Du ska helst vara på någon sorts efterfest. Med personer som faktiskt du tycker är sköna. Uh-huh. Och sen går du ut på balkongen. Du kan göra vad du vill. Du kan ta en cig om du vill göra det. Eller så gör du inte det. Och så ställer du bara där och så kollar du upp mot himlen i ungefär 30 sekunder eller någonting. Och sen så vänder du dig om och kollar in. Alltså det är stängd dörr in liksom. Och ser liksom dina vänner och de som du tycker om sitta och snacka och vara bara allmänt så här fulla och mysiga. Sitta och snacka och vara så här mysiga, det är mysig belysning. Och så står man där ute i tystnaden och bara ser allt det där hända och bara... Mm.
Det låter jättemysigt. Men jag har så jävla svårt att gå från sådana stunder utan att kommentera det. Fattar du? Att man hade såhär bara, jävlar vad mysigt det blev nu då. Nej men gud, jag är ju sånt där hela tiden. Så fort vi har lite kul med bandet så bara, fan vad kul vi har det hörni. Ja, bara jävlar alltså, vad det här är nice. Där... bara, ja men gud vad kul vi har. Speciellt min trummis Simon. Han kan aldrig bara låta det vara, utan det ska alltid kommenteras att någonting är bra. Det kan aldrig bara få vara bra. Ja men jag är nog lite likadan där. Jag bara, ja men det är så himla mysigt faktiskt det här. Just nu. Det är som är just nu, faktiskt. Det är mysigt. Men är så, säg bara nu. Erkänn bara att det är mysigt, säg bara nu. Jag ska vara ärlig. Men LA, säger du. Skit, jag flyttar dit. Eller du behöver inte bestämma dig nu. Jag behöver ju faktiskt inte det. Jag har ju nästan ett helt år på mig. Ja men när den dagen kommer där du måste bestämma dig. Bestäm dig då. Alltså, är det med det. Du vinner ingenting på att gå och så här älta det nu liksom. Nej, det har du rätt i. Lättare sagt än gjort kanske. Som vanligt så är vi sponsrade av Digster och det är vi jätteglada för. Jajamän. Och veckans låt som vi... Take it away, alltid... Noel. Ja, veckans låt. I och med att vi får alltid spela upp en liten trudelutt för er, vilket vi är skitglada för också. Och den här veckan så har vi tagit en dunderduo i form av Nicki Minaj. Säger man så? Minaj? Ja, jag tror det. Nicki Minaj. Och Ariana Grande. Gissa låten. Side to side, maybe. Ja, men det vet ni ju redan. Ha! Såklart. Den är härlig tycker jag. Klockren jävla låt. Ja, den är fett skön. Sjukt skriven också av... att... Ingen aning faktiskt. Ingen aning. Jag tror att det är svenskarna. Det är Max Martin. Din kompis Alex och min. Ja, Alex Kronlund och Ilja. Bästa dem. Alltså de bara vinner och vinner och vinner. Ja, världens jävla gäng. Alltså, krutgänget. Det är ju så på riktigt. Jag tycker den är härlig. Det handlar om 666. Och Ariana säger själv då att det är så jävla många manliga artister i dagens musikland som pratar om sex, pratar om tjejer, oftast på ett väldigt nedvärderande sätt. Hur många de ligger med, bitches and hoes, how lovely liksom. Mm. Men så fort en tjej pratar om sex så är det så här, oh, what is going on? Och hon tycker helt enkelt att man som tjej ska få prata lika mycket om det som killar. Och om man vill vara sexig och snygg och embracea sin sexualitet så ska man få göra det. Och det tycker jag att Nicki Minaj passar väldigt bra in på. Jag tycker att hon är den coolaste tjejen i hela världen. Men jag tycker att båda de äger liksom sin sexiness på något sätt. Mm. Fattar du? Indeed. Vilket jag är stort fan av den här låten. Verkligen. Ja, det är samma. Jag är stort fan av själva collaben också. Det är en tung duo liksom. Verkligen. Nu ska jag gå och sniffa på skor. För jag har fått hem massa nya skor. Okay. Och jag tycker att nya skor luktar så jävla gott. Alltså nya trainers. Det lät som en limsniffare. Ja, men det låter så jävla gott. Jag älskar nya skor. Gör du det medan vi kastar igång Side to Side? Det gör jag. Noel, ska vi ses när jag kommer hem? Ska vi ses när jag kommer hem? Ja, det ska vi. Okej, vi ses när jag kommer hem. Puss, puss. Puss. Äntligen torsdag. Äntligen torsdag. Been all night. Ariana. Been all day. Nicki Minaj.